Då ska vi se här. Linjerna L1 och L2 är parallella. Jag ska motivera att Y är lika med 70 grader. Och det kan ju se lite knepigt ut. Men det jag gör här, det är att jag tar och förlänger den här linjen lite grann så där. Och så förlänger jag den här linjen lite grann uppåt så här. Och då får jag att den här vinkeln här, den finns ju också här uppe. Så där uppe har jag vinkeln Y. Och då har jag ju att eftersom de här två är vinklade mot varandra så här, så är de vertikalvinklar. Så de där två är vertikalvinklar och det betyder också att Y här och 70 grader, de är alternatvinklar. Så jag kan skriva så här att Y och vinkeln 70 grader är alternatvinklar. Och därigenom måste det vara lika stora. Så. Och till det så har vi också att L1 och L2 är parallella. Men det står i uppgiften så därför tog jag inte upp det igen.